Sí, bueno, es decir, Víctor Mastera. Also, these beds, very nice. Sí, de sån här party day då, ja. Så de har som blåst upp massa drinkgrejer och lagat mat dit. Och så har de typ ish strippor som håller på sen där. Det är typ lite weird och det är som familjehotell, men... I det här lobbyn så är det en sån där och så hänger det en sån här takkrona ner. Men så nu har vi varit vid poolen hela dagen som alla andra dagar. Jag har den här linnekjorten nonstop. Ja, för det är för stickig och varmt att ha typ bra annat. Jag har den där strandklänningen, men den har jag inte så ofta. Men ja, det här var vår näst sista hel dag. So that's very sad. Men ja, nu så ska vi duscha. Oh. Min macka. Har du köpt i många? Ja. Jag vet inte om jag har visat, men här är i alla fall vår balkong. Utsikt över rutschbanorna. Stranden är där. Och... Det har inte varit så mycket utanför hotellet. Vilket är lite synd, men det är inte så jättemycket som händer där typ. Det är typ mest folk som bor där. Där tror jag dock marknaden. Jo, så dit ska vi nu i alla fall igen. Vi har liksom redan en gång varit till marknaden, men jag glömde filma. Ja, jag vet inte alls hur många vloggar det blir och hur det alls sitter ihop. Så att, ja, och jag har inte vloggat så det är jättebra nu, men vi har gjort samma sak varje dag. Så det har inte varit som så där jättemycket olika saker att vlogga. Förutom de här olika evenemangen. Det har faktiskt varit väldigt mycket evenemang på det här hotellet. Eller jag menar, de har haft två stycken sådana olika fester. Liksom första var det där color och soap party och sunset party nu. Men ändå att de ordnar så mycket. Jag menar, jag har aldrig varit med om någon hotell som ordnar sådana saker. Som det inte kostar att få på. Och vi har blivit erbjuden två gånger nu att vi ska få tillsammans här från hotellet. Ett gäng och få på fest till Alanya. För nu är vi i Antalya. Jag vet inte hur långt det är dit, men det ska vara 50 per pers och då vet vi inte ens om inträde ingår och sådär, så att, I don't know. Men det ska vara en nice upplevelse ändå. Men det här är typ mest en bara chill resa. Nästa resa kanske man hellre får, eller försöker uppleva saker också, men den här var nog meningen. När vi har Somali inclusive och sådär, att vi bara får chillaxa och bli bruna. Alltså första dagen så brände vi oss så 17. Så att vi har liksom inte kunnat sola oss på samma sätt som vi tänkt. Jag vet inte om vi har sagt. Men vi blev typ vänner med några britter. Men de får hem liksom samma dag som vi träffade dem. Och de har varit här som en vecka för oss. Så det var lite synd. Ja, ni ser, det gick inte så det är jättebra att försöka ta ner bort den här linjen. Den sitter stenhårt där. Oh my god. Okej, okay, sådär. This is the outfit. Den här vita klänningen som skits för att komma in i och kommer ha klaustrofobi och komma ut ur det. Sen den här kavajan, klackar, den här väskan och lite smink. So let's go. Okej, så där, nu är det vår sista dag här. Nu är vi på piren. Vi har ätit frukost. Och här är då piren. Jag vet inte om det syns, men alltså det är så grönt, blått, fint vatten. Det här är hotell. Okej, cool. Lunchen är absolut bäst. Vi har sån här pasta som de lagar på plats. Så vi har champinjoner, ost och kräm. Och sen är det pommes. Sen brukar vi ha schnitzel. Tog du schnitzel idag? Nej, vi äter schnitzel varje dag. Så ja, man orkar inte äta. Sen är det sån här kyckling. Fast som de gör typ som kebab. Så det är väldigt gott. Ja, och svarta oliver. Alltså det är så nice. Okej, nu har vi hämtat glass. Free ice cream.
alltså si, det är ändå bra glassar. Nu är klockan 16.12, 18 maj. Och ja, solen börjar falla neråt nu. Men alltså den här piren är så fin. Wow, wow, wow. Okej, drink. Here's a special drink. Jonas Rand. Vänta, visst det. Oj, vitt är det för dig. Oj, vitt. Se på det. Oj, satan. Men vet du, du ska sitta, ska se här. Det går som där som en fyrkant. Och nu så tycker vi on the go. Alltså det är bara han det ena som kan göra den här drinken. Så jag tog två stycken sån här orange on the go. Specialaren. Som är flipping amazing. Den är skitgod och fresh. Sen tog jag en mojito också. Okej, okay, middag här nu. Kycklingspett, det är nytt för middagen. Men sen schnitzel, pommes som vanligt. Och svarta oliver och gurka. Men det var Mexikan idag. Det är som de har teman varje dag. Så de har typ nästan varje dag. Så de har sån här flaggor som hänger ner. Med olika grejer. Och sen så i mitten där så har de alltid något speciellt. Så idag så när det var mexikan så var det en som hade en mexikansk katt. Och höll på och kär kött och sånt där. Så det är väldigt funny. Jo, och det här är outfiten. En bit, sån här klänning. Den är från Enaco. Och här har vi sista solnedgången. Och vi fick någon dricka nu här. Det här som inte... Oj, jävlar vad varmt det är. Aj, satan. Jävlar, det här är ju säkert någon mexikansk dricka. Och sen bäst till sist. Glass, två vaniljbollar och en lemon. Good night. Okej, sista timmarna nu då. Klockan är 08.58 och vår buss till flygplatsen går 12 eller 20 över 12. Så ja, men nu så ska vi äta frukost. Mm. Hur känns det på här brända idag? Bättre. God. Och här är vår packning nu. Okej, det blev ombyta till linnebyxor. Den de förra visa röven ish. Men de här är nice, very nice. Vårt fina marmorgolv. Sista frukosten. Se, det här är liksom deras salami. Aldrig sett något liknande. Ja, sen har vi lite plättar. Men alltså deras Nutella är inte alls nice. Den är jättemjölig. Det är någonting de har lagat själv. Sen har vi alltid ägg. Och bröd. Alltså bröd ska vara nice om det ska finnas bra smör. Men det här såg lite annorlunda idag ut. Det här ser ut som bra smör. Det är vitt. Det är inte orange. Det är bra smör. Oj, vitsig. Alltså, se, det är en gravgård här. Precis bredvid. Det är ändå lite läskigt. Men nu så ska vi i alla fall till den här lilla typ marknadsställe. Okej, först butik. Jag ska ha te till min lärare. För vi ska ge som en gåva sen när vi har tagit studenten. Och men ser inte de här te? Eller vad fan är det? Okej. Okay. Den ska vi ta. Och sen här har vi lite andra grejer. Två olika slags teer till min lärare då. Shotglas och så. Yeah. Det blev shopping. Alla de här grejerna. Och sen blev det lite skor. Tyckte du om det? Ja. Som si, de här har jag.
Och det fanns sådana här vita stora där jag kunde köpa också. Men de har såklart bara typ alla storlekar förutom min. Okej, och sen så de här fick det bli väldigt snygga. De satt ändå bra, eller de ser bra ut på foten också. Yeah. Tänkte att ha en liten variation från mina Nikes. Jag har som sökt, eller jag ska köpa nya. Så därför så var det perfekt att det fanns här, men ja, det var ju synd. Så ja, yeah, men nu är klockan 11, så det är en timme tills vi får. Okej, nu är vi här, utcheckade, väntar på bussen. Ja, very sad. Och Jona har fått bränt sönder öra. Så nu har det börjat lossa skinn och shit. Och flyget går någonting över 4. Ja, där är det det finns. Det här är TUI, kanske det är dem vi ska åka med. IDK. För att klockan är nu 12:12. Kanske. Goodbye. Okej, vår sista andetag här nu. Och nu var det forever gone. Nu var jag bara resan hem. Okej, nu har vi varit vid tax-free. Och nu är vi vid Sbarro. Det här var i USA. Så när jag såg det fanns här så blev jag taggad. Mm. Din är nästan färdig. Okej, vi har väskorna nu här. Och här. Det här ser lite coolt ut. Så nu ska vi checka. Wow. Ser du, det finns massa här. Men nu är vi i alla fall på Subway. Vi är så vitsigt hungriga. Vi har inte ätit som mat. Okej, vi åt den där pizzaslicen, men sen har vi inte ätit sen 9 idag. Så vi har som huvudvärk next level också. Och sen har vi 3 kex. 2 stycken sådana matcake, de är godast. Okej, sådär. Nu är vi här på flygplatsen här till klockan 12. Och ja, vårt tåg var om 5 timmar. Så ja, vi chillar här vid en soffa. Eller det är inte en soffa, det är sånt grej här. Och sen så får vårt tåg då klockan 5 och så är vi framme typ 9:30. Och sen klockan 11 börjar mitt 8 timmars skift på jobbet. Men alltså det gick inget tåg nu liksom. Vi, alltså efter klockan 9. Skitkonstigt. Så det fick bli första tåget på morgonen som är 4:58. Klockan är 5. Jag har sovit på en hård soffa, bänk. Ja, va? Samma. Ja, kanske vi ska ha lite. Det är bara en trappa och vi är där. Ja, okej. Okay. Han gick sönder. Den här har gått sönder. Nice. Och vad är klockan nu? Den är 5:05. För fan. Okej, så där, nu är vi hemma. Ja, klockan är nu 10:44 och jag börjar jobba om en kvart. Så jag ska sticka iväg mot jobbet, men vi kommer just hem från tåget. Mamma har hämtat oss. Så nu ska jag jobba till klockan 7. Och vi sov typ hela tågresan. Och sen så ska Jona föra hem. Ja, äntligen. Jo. Men tack för att ni har hängt med på vår resa. Det var den. Det var nice. Mm. Very nice. Så glöm inte att gilla, kommentera, prenumerera. Så hoppas jag att vi syns i min nästa video. Hej då. Peace out.